Daar hebben wij, och det är Sören Häggström, det är Linus Westman och det är kommer också Mikael Jansson. Mikael Jansson på ytterspåret. Westman då är på en andra plats. Ja, Mikael Jansson brukar rycka åt till ledningen och åka grymt fort. Nu är bara frågan, ska däcken hålla för honom och ska Linus Westman lägga sig i luckan och försöka stressa Mikael? Vi har Ove Salmonsson med på tredje plats med V8. Minsann. Nu är han uppe i snökarmen lite grann, Häxter med fyra. Mikael Jansson i ledningen och Linus Westman fortfarande tvåa. Sören Häggström upp tillbaka på tredje platsen då förbi Ove Salmonsson. Ove då fyra och Niklas Sundström femma. Mikael Jansson, men Linus tappar inte speciellt mycket utan han har ungefär samma avstånd. Fortfarande samma avstånd mellan Mikael Jansson, det bryter Fredrik Tiger också med med den lånade S40. Mikael håller samma avstånd ner till Linus Westman och Linus Westman tänker att den här killen han brukar ofta få punktering. Det var lika två här, då vinner jag. Men så här långt är det ingen punktering för Mikael. Skylla på sikten Linus, för det är ingen speciell snörök nu utan han chansar och genar lite grann. Och de är snökarmarna inte så mjuka inte utan det hugger till lite grann och så går det upp på två hjul. Mikael Jansson, han har bra kontroll med fyra varv kvar. Fjärde plats har vi då Sundström. Niklas är förbi Ove Salmonsson också. Ja, man hör det V8 ljudet då Ove Salmonsson åker förbi här på rakan. Ja, ska det hålla för Mikael Jansson? Jag tänker på däcken här då. Ska det hålla? Med tre varv kvar och då tror jag att vi har en glad Mikael Jansson. Linus Westman har bekymmer. Och det gör att Sören Häggström har möjlighet till att ta sig upp på den andra plats. Bara rulla till den här som kan göra. Ja, den häxen blir Mikael Jansson. Och han är inte rullad. Det verkar de göra sen. Sören Häggström som kanske går på en andra plats. Alltså uppe på flygfallen och vi har Linus på den fjärde. Ove Salmonsson femma. Och vi har Micke då där borta. Alldeles strax kommer han i långa svängen ut mot startrakan och då har han bara ett varv kvar. Så vi vet hur det gick för Tomke. Det är nästan som vi ser nu. Och
redan axelbekymmer. Där går mycket ut på sista varvet. Niklas Lundström från Umeå. Ja, vad kul för Niklas Lundström tycker jag efter det strul han har haft. Det blir kul att prata med honom. Ja, Mikael Jansson, ställ inte till i de sista svängarna här nu, utan nu tar du det lugnt så kommer du att få 25 fina SM-poäng här. Och då tar han sig förbi Linus också. Och här kommer segraren Mikael Jansson, Moders motorsällskap, sopar hem 25 fina poäng. Och det bluddrar jag, det är någonting som händer, men i mål kommer han i vart fall. Och tvåa, Sören Högström, Mönchersviks motorklubb. Och på tredje plats ska vi få in Niklas Lundström, Umeå. Nu ska du se, det tror kolla, den har fått här har vi Niklas som kommer in på tredje plats. Och på fjärde plats får vi väl då in Ove Salmonsson, ja. Ove Salmonsson då fyra.